Ja, Julius Bergman, back i Frölunda. Ja. Tung förlust idag mot Brynäs. Ja, ja det var det. Det var segstartat som jag tycker att vi förlorade matchen på. Släppa in några enklare. Mm. Så, ja. Det var en rätt tuff serie mot just Brynäs. Ja. Nu 4-3 förlusten uppe i Gävle. Mm. Och sedan storvinsten igår 7-3. Ja. Det svänger fort i hockey. Ja, jo, det gör det. Jag tyckte matcherna att vi har segstartat uppe i Gävle också då. Att det är det. Ja, den matchen också avgjordes på det tycker jag. Mm. Missade lite enkla detaljer och lite så. Ja, det såg ut lite grann som de flesta målen bakåt idag var ju en miss i kommunikationen med försvararna framförallt lite så. Men det är bara att ladda om nu då, för jag vet ju att du ska med J20 till Örebro, där Modo väntar i semifinalen. Mm. Ja, det ska bli kul. Ja. Man hade ju velat vara med två lag då, men nu blev det ju inte så, nu blir det J20 får man ta det. Mm. Ja. Du kom ju hit mitt under säsongen från Karlskrona där du spelade i Hockeyallsvenskan. Ja. Vad skulle du säga är den största skillnaden mellan Hockeyallsvenskan och J20? Och vad var det som fick dig att komma till? Varför blev det just Frölunda? Varför det blev Frölunda? Jag tycker att proffs i organisation och ja, det kändes bra i magen helt enkelt att komma hit. Mm. Så, och ja, det gjorde det. Och skillnaden är väl i tyngden framförallt. Det är inte så mycket skillnad på hastighet och passningar och så. Det är väl det här med lite noggranna spelet, lite vuxnare hockey. Det som inte riktigt klaffar idag med andra ord. Ja, precis. Jajamän. Vad blir det sedan efter SM-helgen här nu då? Ska du ut på några landslagsuppdrag? Ja, eller? Vi har en träningstrupp då som ska till Rimbo. Mm. Och så är det uttagningen här då. Sen så, efter det så tas det ut ett lag som ska åka iväg till VM då i Ryssland. Mm. Jajamän. Ja, för du får ju lite sällskap här från Frölunda då, med bland annat Anton Blid och Anton Karlsson och sen Fredrik Bergvik också. Jajamän. Men så det är hockey ett bra tag framöver nu då? Ja, det är kul. Det är så det ska vara. Jajamän. Ja, men då säger jag så här att tack för att du tog dig tid. Och nu är det bara att ladda om, glömma den här förlusten och så straffar du Modo istället. Ja, precis. Tack så mycket. Tack. Ha det bra.